Idag ska vi köra Floris Lava i Fortnite. Det kommer bli kul. Ja. Ah. Nu väntar vi bara på att vi ska komma in här. Ja, det gör vi. Mappen är fylld av lava, visst. Jag ska landa i Sweetie. Ja. Jag landar i Sweetie. Hoppas inte det är så många som landar här. Jag vill inte att det ska vara för många. Oj, kolla, kan jag ställa på lite av lava? Kan se om jag kan få några vapen här. En sniper, ganska så bra. Hoppas inte det är någon annan som landar med mig. Inte bara lite. Oh, en skar som bara... Det var nice. Lite ammo. Här är bildäck. Sen så finns det lite spilling här i. Ja, det gör det. Oj. Knock en. Jaga den. Den här kommer nog komma från Revivalens teamet, tror jag. Ja, jag sticker. Jag vill inte att det ska vara med. Fan, vilket kaos här. En sån där kan jag ju ta, det är ganska så bra. Så där. Oj, oj, de har fått syn på mig. Wow. Nej, du ska inte få döda mig. Åh nej. Nej, jag sticker nu. Hoppas jag kan det. Eller ska jag gömma mig i en soptunna? Ah! Ja, jag gömmer mig. Och så ska jag gå förbi mig. Snälla, säg att de går förbi mig. Oj, lavan börjar komma upp till Sweetie. Oh, jag ska bara vänta tills de lämnar. Och sen hoppar jag ut här. Lite lugnt. Oj, det är någon som heter Godzilla som kör här. Nej, oh, det var en precis här. Men kan ni snälla gå härifrån? Nej, jag går upp så här. Sitta där inne! Ja, ett till. Ett till. Och sen så slutar videon efter jag gjort det här försöket. Oj, det är jättebra luta. En guldig sak. Oj!
Okej, nu ska vi se här, var landar vi? Absolut inte i koral. Alltså, vi landar någon inte landar, så jag tror jag landar där. Jag kan ju landa Steam också om det inte är någon sån. Eller jag landar Steam. Jag landar Steam. Det känns bättre. Det är någon squad typ. Steamy, men jag kan klara mig ganska så bra på det. Det är någon skott som lade Steamy, men det kan jag nog klara. Jag tar den här sticken, sen så tar jag den här. Det finns en kista här, hoppas jag. Jag tror det finns en kista här. Ja, det gör det. Hoppas det är bra loot i kistan. Men vänta, hörde jag inte en kista? Det var ingen kista här. Konstigt. Men nu drar jag. Eller jag kan ju stå här uppe och se om jag kan kista. Oh, den där. Oj, hej. Det är någon som försöker göra besök här. Du, försök. Ja, boy. Oj. Snälla, kom upp här. Så jag kan döda dig. Men hallå. Ja, det är en kista där. Varför tar den, tar den? Försök. Okej. Prenumerera. Glöm inte att prenumerera om du gillade videon och tumma upp videon om du gillar videon. Hej då.